Hör ni mig? Är det bra ljud? Idag är det den 14 februari. Jag tycker att tiden går väldigt snabbt. Hej hej allihopa! Tiden går väldigt snabbt. Vi har ganska fint väder idag. Ser ni? Men titta! Det börjar smälta bort snö. Det kanske blir vår här också någon gång. Det skulle jag bli väldigt glad för. Hej hej! Idag är det inte en vanlig dag. Ni vet att när man ska fika, jag försöker ta med mig olika koppar varje gång. Den här koppen jag tycker den är söt. Det är små hjärtan på koppen. Det är blå och röda hjärtan. Och jag har kaffe i. Tycker om kaffe. Söndagsfika. Man dricker kaffe. Jag ska berätta snart varför det inte är en vanlig dag idag. Jag vet inte om ni tittade i torsdags på min film. I torsdags så la jag ut en film när en av mina bästa kompisar och jag bakade. Är det någon av er som tittade på Baka Scones med Erika och Marie? Var det någon kanske? Jag sätter på mig glasögonen så ser jag. Ja, vi bakade scones och det var inte en vanlig. Jag mår bara bra. Jag är lite trött. Men det är jag på helgerna. Ja, ni har tittat på sconesen. Titta här. Vi bakade scones och Erika, hon har jobbat på ett slott i Skottland. Hon har varit den som chefar för ett slott i Skottland. Och då gör hon såna här. Och vi visade i torsdags hur man gör såna här scones. Det här är Mary Berry's scones. Och de är supergoda. Så vill ni titta på den filmen hur man gör scones, så kommer jag lägga ner den efter den här filmen. Så kommer jag lägga ner receptet på de här hjärtasconesen i beskrivningen. God morgon allihopa, fast det kanske inte är morgon längre. Ni kanske håller på att laga mat. Ja, ni lagar mat. Klockan är mellan 12 och 1. Idag tänkte jag berätta om, när man fikar så berättar man om sina barn. Man berättar vad som har hänt. Man berättar vad man funderar över. Och den här veckan så fyllde min son 17 år. Ja, med grädde och sylt. Scones med grädde och sylt. Och det är mycket kalorier. Men kanske på söndagar kan man kanske kan få fira lite på söndagar. Ja, min son fyllde 17 år i torsdags. 17 år. Jag tycker inte att det var länge sedan han var så här, jätteliten. När han fick plats så här. Och nu är han 1,80 och är 17 år. Alltså 17 år. Kommer ni ihåg när ni var 17 år?
Ja, jag gör det. Men han bor i Östersund, så det är 11 mil, 110 kilometer härifrån. Så han kom hem på fredag kväll och då åt vi gott. Men på lördag kväll, då hade han bjudit väldigt många kompisar. Så jag och Thomas fick inte sova hemma. Det kallas för att det är FF. FF står för föräldrafritt. Föräldrafritt. FF. Har era barn haft FF någon gång hemma hos er? Har ni haft föräldrafritt? Ja, så idag är jag så här lite trött. Det är ingen vanlig dag. Därför att jag fick inte sova hemma i natt. Så jag och min man fick inte sova hemma. Ja, jag ska sätta på mig de här. Jag vet inte riktigt hur man läser meddelanden samtidigt. Jag vet att Anastasia kan läsa meddelanden samtidigt. Men hur gör man då? I Brasilien så är klockan 7.06. Bra att börja dagen med en fika. Och jag ska gratulera min son från er alla. Men när det är föräldrafritt får man inte vara hemma. Det är det som menas med föräldrafritt. Så jag och min man, för 5-6 år sedan så köpte vi en liten stuga i Duved. Den är inte stor, den kanske bara är 45 kvadrat. Men då tänkte vi att när vi blir pensionärer, när man blir pensionär, då är man 65 år. Och min man har fyllt 61 år och jag fyller 60 år i sommar. Så om 5 år, då är jag pensionär. Ja, det är bra med barn som är födda 2007. Hej alla! Så vi håller på att renovera en liten stuga i Duved. Men det enda som är klart är egentligen sovrummet. Och sen är det inte så mycket mer som är klart. Så vi har sovit i våran lilla stuga som inte är renoverad. Och bara sovrummet är klart i natt. Där har vi aldrig sovit förut. Inte min man och jag. Det finns ingen toalett. Det finns inget vatten. Det finns elektricitet. Men som tur är så har han sitt jobb. Jag tror att jag har varit på min mans jobb och visat hans rum. Och det är precis över gatan. Så fort man blir kissnödig, då får man gå till hans jobb och kissa. Och man får äta frukost där. Så i morse, då vaknade vi klockan 7. Och sen gick vi ut på en lång promenad. Alltså, så vi hade gått 5000 steg innan klockan 9. Och jag har visat hur nära det är till Indalsälven. Indalsälven går alldeles här. Och isen har inte gått än. Man säger att isen går när den släpper och försvinner. Då går isen. Så isen har inte riktigt gått än. Men det har blivit vatten, öppet vatten. Lite här och där. Så idag, när vi gick på våran morgonpromenad väldigt tidigt, då såg vi många svanar. Svanar, det är såna här fåglar med jättelång hals och som är väldigt vackra.
Vi kan ha ungefär 100 svanar som när isen går här nere och de kan vara i vattnet, då kan vi ha 100 svanar. Och de låter så här, alltså de låter jättehögt. Så när alla 100 svanar låter samtidigt, då hörs det nästan 2 kilometer. Idag såg vi 4 svanar på våran morgonpromenad. Så vi har hunnit vakna klockan 7. Vi har tagit en lång promenad, gått 5000 steg om inte mer. Och sen så fick vi komma hem igen klockan 10. Men i morse hade jag ganska ont i huvudet. Ja, svanar är aggressiva. Man får inte gå för nära. De har en näbb. En näbb som biter väldigt hårt. Så ja, man ska vara försiktig. Man ska alltid vara försiktig. Nu är det någon som skriver på franska. Och välkommen, det var första gången du var på min live. Välkommen. Alla som är första gången också på min live. Alla andra också som har varit med förut. Jag pratar om allt möjligt över en fika. Vad tror ni att det här kallas på en kaffekopp? Det är väldigt likt det här. Ser ni? Det är samma form. Det här kallas för ett öra på en kaffekopp. Och det är samma form. Jag har ingen video på svanarna. Jag ska vänta tills det kommer 100 svanar. Om det kommer 100 svanar, då ska jag gå ner och filma. Jag funderar på att köpa en... Nej, örat på kaffekoppen kan inte höra. Det är bara jag som kan höra med mina öron och ni. Så jag tror inte att den här hör. Hur många grader det är i Duved? Hos sig, just idag så är det nästan vårkänsla. Det kanske är 10 grader varmt. Och när det är 10 grader varmt, då smälter snön snabbt. Jättesnabbt. Så nu börjar Indalsälven som går här, den börjar att fyllas med vatten. Det är jättemycket vatten i alla bäckar. En bäck, det är en liten, alltså inte så här liten, men en älv, det är jättestor. Och sen har vi en å, den är lite mindre. Och en bäck, den är kanske bara 2 meter med vatten. Och just nu så smälter det otroligt mycket. Man ser inte riktigt fjällen. Här borta ligger fjällen. Och det smälter jättemycket snö. Så det bara porlar i bäcken. Ni har bott i Sverige ungefär 1,5 år. Ja, ni får gärna prata med varandra. Jag tycker att Barbara och Stefan brukar ofta prata med varandra. Och ni pratar ofta med andra i chatten. Det tycker jag är roligt. Det är jätteroligt att ni lär känna varandra. Ja, så i morse så... jag vaknade... Vi var ute... Jag sov i en stuga med bara ett sovrum. Och sen så var vi ute och gick. Och sen gick vi på Ica och köpte frukost. Och sen åt vi frukost på min mans jobb. Och jag hade köpt nybakade frallor. Man säger frallor för såna här små bröd. Och så köpte jag skinka och tomat. Och så köpte jag blåbärsjuice och grapefrukt. Så vi hade en fantastisk frukost.
Det är jättemysigt. Och sen åkte vi hem. Vi var lite nervösa. Eftersom min son hade haft... nej, det var inte schweizerost idag. Vanligtvis så köper jag till frukost lagrad prästost heter den. Lagrad prästost. I Karlstad blåser det mycket. Ja, det blåser inte här. Idag är det ganska fint väder. Det kanske blir lite osammanhängande när jag berättar min historia eftersom jag svarar på era kommentarer. Men det är ju så när man fikar. Ni pratar och jag pratar. Det är perfekt och jag har en jättefin fikakopp idag. Och scones. Fast jag har redan ätit frukost. Jag ville bara visa mina scones. Så när jag kom hem idag var jag lite orolig. Om det har varit nästan 15, 16, 17-åringar hemma. Hela natten. Alla har sovit över. Så kan det ju se stökigt ut. Men jag blev glatt överraskad. Så heter det. Och man blir så här förvånad. Men på ett bra sätt. Då säger man att man blir glatt överraskad. Ja, men ha en underbar dag du också. Många säger att det är roligt att titta på mig för jag alltid är glad. Jag är alltid positiv. Och om man tittar på någon som är positiv, då händer massor med saker i hjärnan. Det finns någonting som heter spegelneuron i huvudet, i hjärnan. Och då är det så här att pressad ost. Nej, inte pressad utan präst. Alltså som en präst i kyrkan. Den heter prästost, inte pressad ost. Jag vet inte varför den heter prästost. Det tror jag bara är ett märke. Ja, i huvudet har vi spegelneuroner. Och om ni ser att jag är glad, då blir ni glada. Om jag är arg, då blir ni kanske inte glada, kanske inte arga, men ni känner inte att det känns bra. Och jag träffar nästan 130 elever varje vecka. Och då tror jag att det är väldigt viktigt att jag är glad. Att de kommer in på mina lektioner. Och så säger jag, hej, välkommen. Och ser ut så här. Då blir... Man kan sprida väldigt mycket glädje med att vara glad själv. Sen jag började med mina live så har jag fått så många fina kommentarer. Så jag blir alldeles tårögd. Jag blir tårögd. Ni är så fantastiskt snälla. Jag läste upp några kommentarer för min man. Och min man, han blir lätt rörd. Alltså R-Ö-R-D. Rörd. Fast man säger rörd. Och när man blir lätt rörd, då har man lätt, när någon berättar någonting och så känner man, oj! Så att då kan man börja gråta. Nu får jag frågan, jag har fått jättemånga frågor om jag ger privatlektioner. Och hittills har jag inte gjort det. Därför att jag jobbar nästan 100%. Ja, jag jobbar 100%. Och sen så just nu skriver jag böcker för ett bokförlag som heter Liber i Sverige. Och jag skriver franska. Och jag skriver nästan 10 timmar per vecka. Så då blir det först 40 timmar på jobbet och sen 10 timmar. Och sen kör jag lite YouTube. Och sen försöker jag även vara en bra mamma och en bra fru till min man.
Så att hittills har jag inte gett privatlektioner. Jag vet inte hur man gör ens, hur man gör när man ger privatlektioner på nätet. Nu får jag fråga vad som är typisk svensk frukost. Och sen får jag ett exempel på vad man äter i Ungern. Ni får gärna kommentera vad ni äter till frukost i kommentarerna. Jag äter alltid havregrynsgröt när jag jobbar. Havregrynsgröt. Då tar man 1 deciliter havregryn. Och så tar man 2 deciliter vatten och lite salt. Det var lite roligt. När jag jobbade som barnflicka i Frankrike. Då jobbade jag i en familj där det fanns en liten tjej som hette Julie. Och då gjorde jag havregrynsgröt till henne. Och hon ville inte äta det. Hon spottade ut min havregrynsgröt. Och då sa hennes mamma, hon smakade på havregrynsgröten och så sa hon: nej, det här behöver inte mitt barn äta. Hon tyckte att det smakade som sånt som man kanske ger till korna. Inte sånt som man äter till frukost. Havregrynsgröt är väldigt mättande. Det är otroligt billigt. Kaninmat skriver ni. Man vet aldrig. Men jag gör ganska god. Först gör jag havregrynsgröt. Och sen lägger jag upp det på tallriken. Och sen har jag grädde. Och så socker. Och så mjölk. Och min man, han har på massor med honung. Och kanel på sin havregrynsgröt. Man blir väldigt mätt. Väldigt mätt på havregrynsgröt. Och då man brukar säga att om man blir mätt och så håller det ända till lunchen. Då finns det ett uttryck som heter, då håller man sig. Nu får jag väldigt många frågor. Jag fortsätter med frukost en liten stund till. På helger så bakar jag gärna scones. Och sen myser vi. Vi sitter länge, pratar länge och äter scones med grädde och sylt. Jag gör ofta en omelett till frukost. Jag tycker om omelett. Och då gör jag en enkel omelett. Man brukar säga att det är en fransk omelett. Och när ni var i Sverige så älskade ni att äta knäckebröd med avokado på. Ja. Lax till frukost och stekta ägg och potatisröra. Ibland gör vi stekt bacon och äggröra. Så vi äter ganska olika. Ibland dricker jag yoghurt. Och så har jag müsli i min yoghurt. Och nu ska jag berätta en sak. Nu kommer ett tips som inte jag hade tänkt berätta. Men bara för att ni skrev vad ni äter till frukost. Jag läste en artikel att tjocktarmen, alltså den tarmen som sitter längst ner, att den är superviktig. Där bildas mycket bakterier som är bra. Man måste ha bra bakterier i tjocktarmen. Har man bra bakterier i tjocktarmen så är man friskare. Man blir alltså friskare. Och sen finns det en nerv. Det här får ni googla sen på ert språk. Det finns en nerv som går från hjärnan och sen rakt genom kroppen. Ända ner genom tjocktarmen. Och den nerven, den sänder signaler till hjärnan. Så när den är i tjocktarmen, ja, vagusnerven, då går den upp. Alltså den ger signaler till huvudet. Och
ju fler bra bakterier ni har i magen, i tjocktarmen, desto bättre mår man. Det finns jättemånga studier. Vissa forskare, jag säger inte att det här är sant. Ni måste vara källkritiska. Om man är källkritisk, då går man in och läser artiklar om det man hör. Så var källkritiska nu. Och sen kan ni kontrollera den här faktan på ert språk. Vagusnerven sänder signaler till hjärnan. Och vissa forskare säger att om man har bra bakterier i tjocktarmen så kan man förhindra många sjukdomar. Och det finns forskare som säger att man kan minska Parkinson, man kan minska demens, man kan minska många olika sjukdomar bara genom att äta så att man har bra bakterier i tarmfloran. Och då läste jag en artikel till där det stod att man ska få i sig minst 100 produkter. 100 produkter per vecka. 100 olika produkter. Och då börjar jag räkna. Okej, jag dricker mjölk till frukost, till te. Jag äter yoghurt. Ja, det är jätteviktigt med bakterier i tjocktarmen. Det är mycket positivt. Och sen när jag räknade vad jag äter, då kom inte jag upp i 100 produkter. Så då gjorde jag, apropå att ni skrev att, vad ni äter till frukost, då gjorde jag en müsli med 50 produkter i. Alltså 50 olika produkter i en müsli. Ni kan höja bra bakterier genom att äta många olika saker. Alltså väldigt många olika saker. Fatta. Jag gjorde en yoghurt. Då gick jag igenom hela min kryddhylla. Jag tittade kanel. Check på den. Jag hade i typ 2 matskedar kanel. Kardemumma. 2 matskedar kardemumma. Jag hade i mynta. Alltså jag gick igenom hela min kryddhylla. Och så tog jag allting. Jag är neuroforskare och jobbar med brain mikro. Alltså jag är jätteintresserad utav nerver. Och hur tjocktarmen, vagusnerven påverkar hjärnan. Så jag kanske kan lägga ut receptet på mina 40 produkter här i kommentaren. På vad jag hade i min müsli. Och då behövde jag bara ta en halv deciliter müsli, eller en hel, i yoghurt. Och då fick jag i mig, nej jag gör inte egen yoghurt, det har jag aldrig gjort. Men jag köper 3 olika yoghurtar. Så jag har en grekisk yoghurt eller turkisk yoghurt. Och sen så har jag en annan yoghurt. Jag brukar ha A-fil som det heter i Sverige. Och sen så köper jag en annan yoghurt. För då får jag 3 olika bakteriekulturer. Plus alla mina 40 olika saker som jag har i min müsli. Och efter det så mådde jag mycket bättre. Man får ordning på tjocktarmen. Och tjocktarmen är jätteviktig. Kefir är jättebra. Så man kan ju ta kefir. Och så kan man ta grekisk yoghurt. Och så kan man ta en annan. Vi har en yoghurt som heter Biofidilus eller något sådär.
Och i den finns det olika bakteriestammar. Det är precis det här som händer när man fikar. När man sitter och fikar med varandra, man dricker kaffe och sen så frågar ni, vad äter du till frukost? Och ni berättar vad ni äter till frukost och sen kommer jag på, ja, japansk onaka finns också. Den är bra. Den har jag också köpt. Men det är det här som händer när man fikar. En svensk fika, då ger man varandra tips. Jag vet inte heller vad det är för skillnad mellan fil och kefir. Det är olika processer tror jag. Jag har även köpt såna här kapslar. Små kapslar på apoteket i en liten burk. Och den heter 7 familjer. Och i den finns det alltså 7 olika bakteriefamiljer också. Viktigt att få i sig mycket olika mat. Tyvärr finns det studier att tjocktarmscancer har ökat jättemycket bland ungdomar. Eller ungdomar. Förut hade inte många under 40 år tjocktarmscancer. Men nu är det mycket vanligare. Och många forskare tror att det beror på att man äter mer processad mat. Alltså mat som man har gjort någonting med. Inte rena råvaror. Och då får man inte tillräckligt många bakterier i tjocktarmen. Och därför så kan man få tjocktarmscancer. Men kolla gärna upp allt jag säger. Man ska vara källkritisk. Man ska söka på fakta. Man ska hitta bra rapporter, forskningsrapporter. Frukosten tog lång tid idag att prata om frukosten. Ja, vad hade jag? Ni vet att jag har ju en liten... Ja, om man äter varierande då behöver man inga kapslar. Men jag ska lägga ut mitt recept på 40 produkters yoghurt eller müsli. Så får ni se den. Jag köper torkad mango. Så jag köper många så här torkade blåbär, nyponpulver, blåbärspulver. Jag hade till och med torkad ingefära, torkad persika, torkade äpplen, dadlar, fikon. Alltså, kokos, torkad kokos. Nu är jag uppe i 10 produkter. Så det är lätt att, om man tänker, ja, det finns i Sverige en fermenterad juice som heter Proviva. Ja, jag dricker Proviva. I morse drack jag blåbärs Proviva. Och många har gett förslag på kombucha. Det är också fermenterat grönt te. Man kan ha i massa bär i där också. Färska bär, så blir det jättegott. Det vore kanon om ni i kommentarerna, när den här filmen är slut, då skulle ni kunna ta och skriva en massa bra saker i beskrivningen till den här filmen. Så där stannar det kvar så att alla kan bläddra och titta. Oj, vad bra! Det där ska jag äta. Ja, vad glad jag är att ni är här. Och vad glad jag är att jag började med söndagsfika. Jag kände att här är inte så mycket gå ut och promenera. Det är samma sak hela tiden. Men jag har fått förslag att någon ville att jag skulle åka till Norge. Att jag ska åka till Trondheim och filma. Och det tänker jag göra när vädret är lite bättre.
Trondheim är en otroligt vacker stad. Helt fantastisk. Man kan dricka surkålsjuice. Det har jag aldrig gjort. Man kanske ger gärna recept på surkålsjuice här i kommentarerna sen. Ja, här. Här är lite olika saker som man kan prata om. Nu kommer jag inte hinna allt, men det är helt okej. Ja, jag har varit i Norge många gånger. Om man åker, inte åt det hållet, men åt det hållet, så bor jag 5 mil, alltså 50 kilometer ifrån norska gränsen. Jag bor väldigt nära Norge. När jag är uppe på ett högt berg här och det är vackert väder, då kan jag se till Norge. Då ser jag de norska bergen. Så nära Norge bor jag. Och om jag ska flyga någonstans. Ja, jag förstår att ni är oroliga över världsläget. Alltså jag är jätteorolig också. Jag har tänkt på det mycket den här veckan när min son fyller 17. Då blir han snart tillräckligt stor. För att om det blir oroligheter att jag måste skicka iväg honom. Ja, Trondheim, det låter gott. Och ni lagar yoghurt hemma. Men när jag ska flyga någonstans, det finns en jättestor flygplats i Stockholm, Arlanda. Så många flyger ifrån Stockholm. Men för mig är det jättelångt att åka till Stockholm. Det är nästan 650 kilometer. Men om jag flyger ifrån Trondheim, som är en ganska stor flygplats, då är det bara 140 kilometer dit. Så jag brukar flyga från Norge om jag ska åka till Frankrike eller om jag ska åka någon annanstans. Jag har en kompis som målar fantastiska tavlor. Och hon har köpt ett hus i Spanien uppe i bergen vid Malaga, tror jag det var. Och hon vill att jag ska flyga dit i maj. Men jag vet inte om jag får ledigt ifrån jobbet. Jag har också sett, ni skriver att ni har sett en serie som spelas varje VM som spelas ifrån Norge, ifrån Trondheim. Jag har också sett den. Ni vill att jag ska undervisa B1-nivån. Jag kan säga så här, att om ni förstår mig när jag pratar så här, då har ni i stort sett B1-nivån. Jag skulle kunna säga att jag pratar på B1-nivån. Om man ska lära sig, man får väl inte flyga från något annat land än där man bor. Jo, jag kan flyga ifrån vart som helst. Jag kan åka ner till Frankrike och så kan jag flyga från Frankrike till USA om jag vill. Från Frankrike till Thailand. Så jag har flugit både ifrån Frankrike och ifrån Norge. Jag tycker om när ni ställer frågor. Många utav er är så till ett land. Jag vet inte. Ja, ni ligger, alltså om jag pratar så här och jag pratar så här snabbt och jag pratar om hjärnceller och vagusnerven och yoghurt och vad man äter till frukost och konstiga saker och så. Då har man en ganska avancerad nivå på sin svenska. Så
Om ni vill lära er B1-nivån, då kan ni titta på den här filmen eller den här videon ungefär 2 timmar efter den är slut. Då lägger jag undertexter. Då kommer det finnas undertexter på 135 språk. Och då kan ni skriva upp, ni kan titta på det svenska och så skriver ni upp i en lista alla ord ni inte förstår. Och så lär ni er dem. Det var så jag lärde mig franska. Ja, Proviva har mycket socker. Man ska äta saker som inte har så mycket socker. Jag håller med. Ja, många av er när jag pratar vill ha olika idiomatiska uttryck. Ja, men vad bra. Tycker ni om hur snabbt jag pratar? Det är bra. Superbra. Då vet jag att jag pratar ungefär. Ibland när jag pratar franska med mina elever, då pratar jag ungefär så här långsamt. För de kanske ligger på A2-nivå. Men när jag pratar med er, då pratar jag nästan lika snabbt som jag pratar med andra. Och jag kan göra en video. Jag har faktiskt gjort jag var politiker i 4 år. I Sverige så kan man bli kommunalpolitiker. Så jag satt i Åre kommun i politiken som kommunfullmäktige i 4 år. Och då gjorde jag en lista. Jag ska länka till den också. Det var någon som ville ha mycket svårare ord. Och en dag så satt vi och lyssnade på andra politiker. Och då skrev jag upp alla ord som jag tänkte att de här kommer inte mina elever att fatta. Alltså svenska elever som går gymnasiet kanske inte heller är så bra på svåra ord. Och då skrev jag en lista med 1300 ord ungefär. Där bara orden kommer upp. Det är inga förklaringar. För det skulle ta, alltså att förklara 1300 politiska ord. Det skulle nog ta 24 timmar. Men ni kan få den listan. Jag ska länka sen. Så fort jag hinner ska jag länka den här till min Facebookgrupp. För där laddar jag upp den. Om ni söker på Facebook svenska för nyanlända och går med i den gruppen, då finns det massor med filer som jag har bifogat. Och där har jag lagt ut massor med olika saker. Det är viktigt när jag lyssnar att du berättar. Där hann jag inte riktigt med. Jag tror att det är viktigt att ni lär er ett språk genom att lyssna. För förstår hjärnan när man lyssnar, då har man mycket lättare att förstå när man läser. Och även om ni förstår, jag brukar säga till mina svenska elever att man har ett passivt ordförråd och så har man ett aktivt ordförråd. Och det passiva ordförrådet, det är det ni gör nu. Ni lyssnar. De flesta av mina elever kan lyssna på en engelsk film utan undertext och förstå hela filmen. Men om jag skulle ge dem ett manus på svenska som är lika långt som hela filmen och sen ska de översätta från svenska till engelska, då måste man alltså när man lyssnar på, eller ska man skriva manus själv och översätta alltihopa, då kanske man bara kan 30% av orden. Men när ni lyssnar, då förstår ni allt. Så man förstår när man lyssnar, det är passivt.
Men ska man skriva eller prata så är det aktivt. Och någon forskare, nu får ni kolla vad källkritiska igen. Någon forskare har sagt att man kan bara använda 20% aktivt av sitt passiva ordförråd. Så jag till exempel berättade jag i förra videon. Jag tror inte det är viktigt att ni behöver kunna alla orden. Utan om ni förstår det hela sammanhanget tror jag är viktigare. Bara lyssna. Och sen kan ni lyssna igen efteråt. Passiv är också en verbform. Men man brukar... Passiv kan vara väldigt många olika saker. Om jag sitter helt still och inte gör någonting så är jag ganska passiv. Om jag inte deltar i ett samtal, om vi är 5 stycken som sitter och pratar, då är jag en passiv åskådare. Eller jag är passiv i det sammanhanget. Och passiv är också en verbform. Men man pratar också om aktivt och passivt ordförråd. Det aktiva ordförrådet kan man prata och skriva. Det passiva kan man lyssna och läsa. För man behöver inte hitta på själv. Och jag kan läsa en bok både på spanska och tyska. Men jag kan inte prata spanska och tyska. Tyvärr. Men jag förstår när jag läser och lyssnar. Och en gång var jag i Holland, i Nederländerna. Jag hade en kompis som bodde i Haag. Och då tog jag... Ja, ni lärde svenska i 2 år och behöver mer utbyte och aktivt använda språket. Jag förstår det. Därför att när man börjar använda språket aktivt, då fastnar det på ett annat sätt. Om ni bor i Sverige så är det jättebra att gå på språkcaféer. Där ska man sitta och prata. Det är bra att gå till biblioteket och prata med bibliotekarien. Det finns många ställen i Sverige dit man kan gå och faktiskt prata med människor. Språkcafé, bibliotek, olika ställen där man... kunde du förstå nederländska? Det var där jag var. Ja, jag tog en bok. Jag förstår ingenting när man pratar. För nederländska är ganska långt ner i halsen ibland så här. Och jag förstod inte överhuvudtaget när de pratade. Men när jag läste så förstod jag 90%. Jag tyckte att nederländska var engelska, tyska och franska och svenska. En blandning. Det fanns ett uttryck som hette det smakar bättre. Alltså på svenska säger vi det smakar bättre. Och de sa ungefär det smakar bättre. Det lät nästan som norska. Och sen sa jag att jag var tvungen att betala mina... Och sen kom jag inte på vad det hette på franska. Och jag skulle säga, det heter räkning på svenska. Jag skulle betala mina räkningar. Och då heter det räkning på nederländska med. Ich war letzte zweimal in Schweden. Ja, ni har varit i Sverige 2 gånger. Jag förstår alltså tyska väldigt bra. Jag har ju till och med läst en hel tysk roman. Jag tror att många frågar, hur ska jag bli bättre på att tala? Läs högt. Alltså läs högt jätte ofta. För ju mer ni läser högt, desto mer övar ni musklerna i munnen. Jag har lagt ut 3 ljudböcker nu. Ljudberättelser. Jag håller på den 4:e. Men det tar ungefär 20 timmar att göra en ljudbok. Det tar väldigt lång tid. Och där kan ni stänga av ljudet på mig. Stäng av ljudet och så läser ni själva. Och sen kan ni lyssna på mig och härma mig. För ju mer ni kan läsa högt,
ju mer ni ljudar och härmar, desto bätre blir ni på att prata. Det för munnens muskler måste vänja sig. Har ni några mer frågor? Ja, faktur på franska heter den. Jag vet. Jag provar allt, säger ni. Ja, ända sedan jag började skolan när jag var 7 år så har jag varit intresserad av hur man lär sig. Ja, jättebra Amir. Du lyssnar och härmar mig i live-chatten. Superbra. Jag har gjort en film. Alltså, vad hette den? Jag har gjort en video som heter någonting att när min lärare blev jättearg på mig. Alltså jag kan länka också till den här nere. När jag gick i gymnasiet och var 16 år. Då hade jag läst att man kunde lära sig när man sover. Alltså, kan det bli bättre än att man lär sig när man sover? Då skulle vi ha ett historieprov. Och vi hade en historielärare som var ganska kort. Hon gick rak i ryggen. Och när hon gick i korridorerna då hörde man sådär av hennes skor. De hade alltid klackar. Och hon gick alltid väldigt snabbt. Hon var en helt fantastisk historielärare. Men hon var väldigt sträng och arg. Så vi vågade inte, alltså man vågade inte läsa på läxan. Alla läste på läxan och alla läste på prov. Och då hade jag läst att man kunde lära sig när man sov. Och så skulle vi ha historieprov. Och då läste jag in allting som vi skulle kunna till provet. Då fanns det kassettband. Så jag läste in på kassettband. Och jag hade jag använde en dubbelnegation. Det betyder att man... Nu kommer jag inte ens ihåg vad jag sa. Men jag sa inte. Så jag satte på det där kassettbandet och sen lät jag det gå en hel natt när jag sov. 7 timmar. Så gick historieprovet hela tiden. Jag vågade inte läsa på läxan. Alltså, jag vågade inte strunta i att läsa på läxan. Därför att hon blev så jättearg. Så jag skulle kanske hellre säga jag vågade inte strunta i att läsa på läxan. Och sen hade vi provet. Och jag fick inte läsa på, alltså på dagtid när jag var vaken. Utan jag körde mitt kassettband på nätterna. Och jag kunde ingenting. Jag hade nästan inga rätt alls. Och hon var så arg på mig. Så hon slog näven i bordet. Så sa hon, snälla Marie, nu har du inte läst på det här provet. Nu är jag besviken på dig. Och så berättade jag för henne vad jag hade gjort. Och då säger hon så här till mig. Nej, det var den dummaste bortförklaring jag har hört. Och hon trodde inte på mig. Hon trodde inte att jag verkligen hade försökt att testa en ny metod. Den fungerade inte. Tyvärr. Nej, det fungerade inte. Jag fick så mycket skäll. När man får skäll. Nej, det var ingen bortförklaring om det jag sa var sant. Men hon trodde inte på mig. Hon trodde att jag ljög. Vi pratade om det där några år senare. Och då sa jag att jag ljög faktiskt inte. Utan jag visade henne att jag faktiskt hade gjort så här. Och då skrattade hon efteråt. Men det var många år senare. Jag tycker om pedagogik. Hur lär man sig?
Det är väl därför jag är svensklärare och fransklärare på YouTube. Och kanske därför jag har skrivit 8 läromedel i franska för gymnasiet i Sverige. Jag älskar metodik och pedagogik. 2 gånger. En gång fick jag ett fantastiskt pris av kungen. 2008 fick jag Kungliga Vitterhetsakademins pris som en av Sveriges främsta språklärare då var det i franska. Så jag fick åka och så fick jag 25 000 kronor. Förutom att jag fick åka ner till Stockholm och ta emot priset så fick jag 25 000 kronor. En annan gång blev jag bjuden på, det var 2016. Då blev jag bjuden på Sverigemiddagen på slottet. Då var det landshövdingen i Jämtlands län som bjöd mig och min man och totalt var vi 8 personer från Jämtland och Härjedalen. Och då fick jag faktiskt följa med därför att jag har gjort den här YouTube-kanalen. Och att jag hade översatt till väldigt många språk och att vi hade ett språkprojekt i Åre som blev det bästa i Sverige. Och då fick jag också träffa kungen. Så 2 gånger har jag träffat kungen för att jag är språklärare och fått utmärkelse. Ja, YouTube är fantastiskt att lära sig svenska. Jag älskar YouTube. Jag tycker om att lära mig saker. Och jag vill göra egna böcker. Och när man gör egna böcker, då gör man det i ett program som heter Illustrator. Och Illustrator fattar jag ingenting av. Alltså det var bara, jag öppnade programmet och så satt jag där bara. Jag visste inte ens hur jag skulle skriva en textruta. Så första gången var jag, bara för att skriva hej, var jag tvungen att titta på typ 2-3 videor som förklarade på YouTube. En hel sommar så satt jag och försökte lära mig. Jag tror jag satt 100 timmar med Illustrator en hel sommar. Och nu kan jag Illustrator. Och jag har bara lärt mig via YouTube. Jag har bara tittat på videor på YouTube. Så använd YouTube. Alltså vi är så otroligt många som har svenska YouTube-kanaler. Anita Pil, Svenska med Anastasia, SFI-Peter, Svenska språket, Svenska med Kalle. Nu kommer jag inte ihåg, men ni räknade upp en förra gången som jag inte kommer ihåg längre. Skriv gärna i kommentarerna här nere alla kanaler ni tittar på för att lära er svenska. För alla som är med här vill gärna ha de tipsen. Jag har en Instagram också, men jag är inget bra på Instagram. Jag lägger ut bara ibland. Men den heter Svenska med Marie. Däremot i min Facebookgrupp, där lägger jag ut pdf-er. Alltså jag lägger ut filer som man kan ladda ner. Jag har gjort en grammatik. Jag har översatt hela min 5 ord per dag till ukrainska, svenska ukrainska. Den ligger där och det finns massor med saker där. Nu har jag snart pratat en hel timme. Jag har inte pratat något om allt det här som jag hade förberett, utan det blev en riktig fika den här gången. En riktig fika, man pratar om de saker som kommer upp, som ni skriver där i kommentarerna. Jag tycker att ni är fantastiska. Och jag tycker att ni är otroliga som vill lära er svenska. Och jag tycker att ni är helt fantastiska som förstår vad jag säger. Fast jag pratar ganska snabbt. Och att jag pratar om saker som neurologi och pedagogik.
Vad bra. Ljudet har inte klippt någonting. Vad bra. Alla ni som är ukrainare. Jag länkar till min pdf med översättning av alla 142 lektioner. Tack för att ni tycker att det är en trevlig livesändning. Jag är mycket tacksam att ni är med. Jag ska snart... Jaha, du är ljudexperten här, Viktor. Bra. Håll koll på mig. Det är jättebra. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Och så ses vi nästa söndag. Tack, tack. Nej, jag är inte trött i huvudet. Ja, vad roligt att ni ska besöka olika... Det är som Svenska Skansen, skriver ni. Vi ses nästa... Jag tackar. Tack, tack. En trevlig dag till er. Hej då. Ses nästa söndag. Det gör vi. Vi ses, vi syns, vi hörs. Du är också bäst. Jag tycker väldigt mycket om er fast jag inte ser er. Hej då. Hej hej. Fin söndag till er.